Mycket att lära om rymden. Ja, men det är rätt för mig, för jag kommer ju därifrån. Just det, ni kommer ifrån rymden. Mm. Nej, nej, jag kommer härifrån. Jag är jordbo. Jordbro. Jordbro kommer jag ifrån. Man skulle kunna fortsätta att skämta i samma linje där och säga att jag kommer ifrån Marsstrand, då, kapten. Du? Jag säger... Nu får jag bajsa. Så ses vi i aulan.